Ja, mina damer och mina herrar, nu är det så här att nu ska vi ta och släppa in en man här. Mannen, myten och legenden. För här kommer han nämligen. Ge en applåd, Thomas Stöjke! Tack så mycket. Jag tillsammans med Janne Öger som har gjort den ikväll. Vi vill tacka så mycket för att ni har kommit hit. Då vill jag att ni har varit helt applådera. Tack för att ni har kommit hit. Jättebra. Är ni snälla och måttiga så kommer vi tillbaka kanske redan i höst. Vad vet jag. Eller inte Strykes bra. Allihopa, jag som tycker att ni ser så unga ut. Det är helt otroligt. Men jag säger att ni är unga redan nu och fortfarande, för nu kommer han, mannen som för många är förknippat med Striplers på 70-talet. Han började 1970, han slutade Striplers 84, han har fortsatt sjunga sedan dess, men ikväll gör han en comeback med sitt gamla band. Mina damer och herrar, gör dem en stor applåd. Han slog min mick här. Det är det där med de här sångarna i det här bandet som Stiglers heter. Ja, vi blir av med mickarna, du och jag. Ja, då vänder man ryggen till så försvinner de. Vi har gått igenom det. Ja, så har vi varit med. Ove, har du lust att sjunga en skönlåt som heter Buggen? Ja, det kan vi ta det. Till exempel. Okej, okay. All right. Oh,
och sjunga om, man gjorde låtar om allt faktiskt förr i tiden i alla fall. Det kan ju bevittna här. Och nu ska jag sjunga en sån där märklig låt. Det handlar om en tjej som han skodlar bananer och grejer här. Lady Banana heter låt. Oh, Lady Banana. Jättelångt idag och skäms lite nu för att vi gratulerar henne. Men det får man ta ibland när man fyller år.